Ja, Johanna Kalén heter jag som sagt, och jag är här i en ny kostym, eller en gammal kavaj, men ny kostym. Och idag så ska jag prata om leverantörernas roll och ansvar i skolans digitalisering, är ju rubriken på det här lilla passet. Och det som jag lite mer i detalj ska prata om är om själva branschorganisationen Swedish EdTech Industry, som jag nu är på som kvalitetschef sedan ett halvår tillbaka tillsammans med Janni. Och så ska jag berätta lite grann om branschorganisationen, lite mer konkret vad vi faktiskt gör för att ta ansvar och för att samarbeta, vilket jag tyckte var så underbart att höra från Skolverket nu också, att det är verkligen samarbete det handlar om. Det är inte bara snack om samverkan, utan nu samarbetar vi och behöver förstå varandra i de här frågorna. Och bara lite kort då, jag och Marie, vi känner ju varann, men ni kanske inte känner mig och vet var jag kommer ifrån. Men jag har varit i skolans värld sedan 1997, någonting sånt där. Jobbat som lärare, jobbat som IT-pedagog, jobbat som IKT-strateg, IKT-samordnare, digitaliseringsstrateg. Alltså kärt barn har många namn. Jobbat med systemförvaltning, jobbat med upphandling, jobbat med IT-pedagogik. Jag har jobbat på Sveriges kommuner och landsting med konkreta verktyg, lika och vägledningar. Programansvarig för skolans digitalisering. Och nu är jag då på Swedish EdTech, och det är så fantastiskt roligt. Jag trivs kanonbra på jobbet. Det är samma frågor, bara lite annan hatt. Men det är samma frågor. För att börja då med Swedish EdTech Industry, för er som inte vet, så är det en branschorganisation. Vi fyller väl snart 3 år. Och vi etablerades för att just vara en gemensam röst för branschen, för att bättre kunna samverka och samarbeta kring frågorna. Vi vill ju driva digitalisering, inte för digitalisering som självändamål, utan för att det ska vara nytta och effekt. Det ska vara klokt. Kloka val. Vi vill bygga kunskap. Vi har 75 medlemmar och stigande ökande som tillsammans, det är jättenyttigt, nickar ni leverantörer här nu, att träffas och prata med varandra för att förstå liksom, och lära, och för att kunna jobba också för en fri och sund marknad. För det vill vi ju ha. Bolagen ska ju kunna konkurrera. Vi vill ha gott om bolag. Jag tror att ni vill ha gott om bolag också att välja mellan, när man då ska utifrån skolans processer välja olika digitala tjänster och produkter. Så kan det vara ganska skönt att ha lite olika att välja på. Kanske inte bara en. Vi driver kvalitetsfrågor såklart, kvalitets- och förbättringsfrågor. Jag kommer gå in på en del konkreta saker som vi gör också nu för att liksom, ja, dra vårt strå till stacken. Vi har en EdTech-karta. Jag har massor med bilder här. Det kommer gå fort som tusan. Men och läsa, utan ni kan liksom titta där sen. Vi har en EdTech-karta. Vi har precis lanserat ett inköp- och upphandlingsstöd. Kommer jag också visa lite mer vad det innebär. Vi har jobbat i ett projekt som heter Värdera och välja digitala lärresurser. För att man som lärare ska vara trygg i att kunna välja och värdera digitala lärresurser. Vi har Vinnova-finansierade projekt. Idag så lanserade vi en rapport, standarder för datadrivna beslut. Kommer jag inte prata dugg om, för det kommer Jan Hylén prata om senare efter lunch. Vi har en nationell testbädd för EdTech, kommer strax in på den. Den är superspännande, jätteviktig. Och sen är vi då, som sagt, som vi såg också från Skolverket här tidigare, att vi är part i väldigt många olika nationella forum och samtal och sammanhang. Vi börjar med det här, som ni kanske har sett. Om ni inte har sett, så har ni kontaktperson Hanna Elving där. Det här är jättespännande. För det här handlar om att ta fram en metod, en nationell testbädd för EdTech, där man tillsammans kan testa och utvärdera, hitta metoder för att välja och värdera och utveckla olika IT-tjänster. Och det handlar ju också då om att utveckla skolors förmåga att välja och värdera de här digitala lärresurserna. Det handlar om att vässa utvecklingen, att man som bransch, att man som leverantör förstår vad är det skolan vill ha, vad är det läraren vill ha, hur kan vi snabbt och enkelt få till en utveckling, utvärdera, kanske tänka om, göra om. Så det handlar om en metodutveckling. Det är ett 2-årigt projekt. Målet är att försöka hinna med 150 olika tester. Och här är
Väldigt många inblandade. Många leverantörer, många huvudmän. Super, superspännande och jätteviktigt. För det är ju lite det här vi vill. Vi ska snabbt kunna hitta, snabbt kunna testa, snabbt kunna utvärdera. Mm. Hanna Elving, som sagt, är projektledare för det här projektet. Sen har vi då EdTech-kartan. Hand upp ni som har sett den. Det, man ser ju inte här. Det är liksom. Ja, bra. EdTechkartan.se, där har vi samlat alla våra bolag, jag vill säga. Men jag har utifrån 36 olika områden och processer har vi taggat leverantörer inom olika områden. När jag började kika på den så såg jag, är man lärare eller inte, att det här är ju ett hus. Vi har huvudmannaprocesser, vi har undervisning och vi har skoladministration. Det blir ju ett hus, det lilla EdTech-huset. Mm. Inom varje process så har man då administration, vi har identitets- och infrastrukturhantering. Vi är inne på pedagogiken, de pedagogiska lärprocesserna och så vidare. Och man går in på EdTech-kartan, man klickar till exempel på undervisning. Man kan få lite förklaring då vad som ligger under de här olika processerna, vad är det vi menar. Och sen så ser ni här då att här är alla bolagen. Så det här är en jättebra karta att ha till exempel när man ska göra ett inköp eller en upphandling. Att få en bild av vilka processer det handlar om och vilka bolag som finns. Brasklappen här är ju då att det är medlemmarna i Swedish EdTech som finns med. Och det finns några fler leverantörer med också, så det ska man ha med sig. Men hyfsat heltäckande. Sen har vi då nu, vad är det? Var det förra veckan eller var det förra? Lanserat ett stöd kopplat till inköp och upphandling. Och det kommer man också åt via EdTech-kartan. Man klickar på att köpa EdTech och så ser man då de olika delarna som ingår. Och här har vi lagt upp, ni behöver inte kunna läsa allt här för att det kanske ni kan, jag liksom, det är så stort. Ja. Lite grann, vad ska man tänka på till att börja med så att man inte får obehagliga överraskningar sen? Sen har vi utgått från, i en arbetsgrupp med flera av våra bolag, så har vi då tittat på 10 saker att tänka på inför upphandling, 10 saker att tänka på under upphandling och 10 saker att tänka på efter upphandling och inköp. Lite tips, lite tricks, lite sådär utifrån leverantörsperspektivet. Men vi har också samlat in, självklart lyssnat på huvudmän. Vad skulle ni vilja ha i ett stöd från branschen? Vi har konkretiserat också. Vi har lite exempel om man nu ska kravställa för interoperabilitet. Det här fina ordet som är så poppis och så viktigt. Hur ska man göra då? Vad finns det för avtalsmallar att använda och så vidare? Så det är inte bara så att det är 10, vad blir det, 30 lättsamma tips. Utan vi försöker konkretisera också. Med tips, tänk på det här. Gör så här. Har ni funderat på de här sakerna? Och det här är ju lite grann utifrån, för jag tänkte lite sen när jag drog igång det här, tog hand om det här projektet, så tänkte jag, ja, men jag har ju gjort en upphandling eller två som IKT-samordnare. Och det tar sin lilla tid. Leverantörerna, de svarar på väldigt många upphandlingar och kravställningar. Det tar ju jättemycket tid. Men de sitter ju också med väldigt mycket erfarenhet av hur kravställningar ser ut. Vilka som är bra, vilka som är mindre bra. Så att det är den erfarenheten vi har samlat. Vi har såklart sen då en läslista. För det är inte så att vi ska uppfinna hjulet själva här. Här finns så mycket bra från upphandlingsmyndigheten. Alltså, det finns jättemycket bra som vi pekar på. Vi pekar på Kommentus olika ramavtal, kammarkollegiet liksom försöker, ja, men, guida lite i djungeln. Sådär. Mm. Sen då, standarder har vi varit inne på idag. Det har vi också såklart lyft. Och det här dokumentet som ligger här under interoperabilitet och IT-standarder har vi jobbat med tillsammans i bred samverkan och i samarbete. Tillsammans då, det var Skolfederationen varit inne, Skolverket, huvudmän, leverantörer. Och det vi har försökt göra här, nu får ni se en liten fin bild, är att vi har, det ligger som ett kalkylark.
med olika flikar där vi dels har områden och processerna i edtech-kartan. Vi dels har IT-standarder där vi har liksom försökt bara lista alla standarder som används idag, som kanske är etablerade, som kanske är kommande. Här finns en speciell flik för SS 12000 version 2.0. Vi har sen försökt mappa det här med områdena i edtech-kartan för att på något sätt försöka få lite guidning. Om jag nu ska köpa någonting som handlar om huvudmannaprocessen, vad finns det för standarder där som jag skulle kunna kravställa utifrån? Vi försöker också göra en liten lista så där från att ja, men det här kanske inte är aktuellt längre. Den här standarden kanske börjar bli gammal, för det händer ju också i teknikens underbara värld. Att saker och ting blir gammalt, och då behöver vi ju också peka på det. Att då kanske det inte är så smart att fortsätta beställa den standarden. Haken med standarder är ju också att om man inte beställer dem så blir det ju inte så mycket. Så vi måste ju öka medvetenheten om de standarder som finns och hur man beställer kring det. Ni ser, det liksom rasslar på. Och jag har lärt mig så himla mycket i det här arbetet. Jag visste inte att IMS inte är en standard utan mer rekommendationer till exempel. För man pratar ju med IMS som standard. Men det är rekommendationer och det blir som lite olika dialekter. Det är en massa spännande saker som man kan gå in och läsa. Som sagt, SS 12000, kommande version som vi Palle ska prata lite mer om i eftermiddag. Här har vi försökt också att konkretisera. Det kan ju vara lite härligt abstrakt, sådär, speciellt med en standard som inte är här än. Så då kan det vara bra att försöka liksom förklara. SS 12000 greppar över jättemycket, så det har vi försökt göra här. Sen har vi ett ytterligare litet kalkylark, och det handlar ju om alla inköpsalternativ när ni nu ska shoppa någonting. Hur får ni lov att shoppa det? Får ni bara lov att handla? Eller är det så att ni har avtal? Eller är det så att ni måste upphandla? Och hur gör man då i så fall? Handlar det om direktupphandling? Handlar det om att man ska ha ramavtal? Och vad finns det för ramavtal? Det har vi försökt lista och som sagt peka in då på Kommentus olika ramavtal. Vi har jobbat med Kommentus i det här och de är väldigt tacksamma. Är det någon från Kommentus här kanske? Väldigt tacksamma på att vi på något sätt försöker samarbeta och peka in på olika stöd och vägledningar. Vi har också en ord- och begreppslista. Det här med definitioner kan ju vara lite intressant. Vad är egentligen ett digitalt läromedel? Kan vi enas om det? I arbetet med skoldigiplan så var det en hel del sånt jobb där vi enades om definitioner. Då kanske vi ska lyfta dem här och också försöka peka på så att vissa definitioner blir standard. Vi har också en liten lista här där vi satt och leverantören sa, men vad är det för ord och begrepp som brukar stå i en kravställning som kanske kan missuppfattas? Leverantören har ju tolkningsföreträde i en kravställning, så det kan vara ganska bra att försöka enas om. Ja, men när vi pratar om integrationer, ja, den kan ju vara en full integration, det kan vara en sömlös integration, det kan vara en möjlig integration. Och vad betyder det? Så det har vi också försökt specificera lite grann. Och då kan man ju fråga sig lite grann, men vad är det, varför tar vi fram det här då? Är det för att vi bara vill att ni ska shoppa så mycket som möjligt? Ja, det kanske vi vill, det är klart. Vi vill ju ha en fri och sund marknad. Men vi vill ju att det ska bli bra digitala ekosystem. Vi vill minska gapet mellan leverantör och beställare. För det vi hör från våra bolag är ju att ibland blir det beställningar som inte faller så väl ut. Man tror att man har beställt någonting men man får något annat. Och vad beror det på? Det kan ju vara att vi behöver ha vassare kravställningar, absolut. Det kan ju vara att man som leverantör behöver ha lite mer kundkännedom eller leverantörskompetens också. Så det är en viktig anledning till att vi tar fram det här. Vi vill ha vassa kravställningar. Vi vill också peka på de här standarderna så att de beställs. Så att det liksom blir action av det. Sen är ju de här underlagen är ju komplement och medskick nu till allting som faktiskt puttrar och pågår nationellt. Forum för standarder som Skolverket och SKL ska dra i. Här har vi ju liksom en påbörjan till en kartläggning med standarder. Så det är bara att ta och jobba vidare med. Edtechkartan.se att köpa edtech som sagt. Då ska vi se vad är klockan. Det är bra. Sen har vi ett annat projekt som Frida Monsén jobbade med ganska rejält i våras.
Att välja och värdera lärresurser. Och det handlar om att lärare och beställare ska ha tillräckligt med information för att kunna välja och värdera digitala lärresurser. Det här var ett stort projekt. Blev klart någon gång i juni. För titta här, för då hade jag inte börjat. Där flera var inblandade. Igen, alla de här parterna som samarbetar. Huvudmän, Skolverket, SKL, forskare, lärare. Alla samlades i olika forum, i olika workshop och jobbade med de här frågorna. Och än så länge ligger det här som en liten dummy, kan man väl säga. Det är massa gott och gött material här som man kan kika på. Vi kommer paketera det under våren, men det här kommer också vara ett medskick till Skolverket som nu jobbar med sin vägledning för att välja digitala lärresurser. Så att vi avvaktar lite med någon form av paketering, och den här lilla dummyn finns såklart om man vill titta på den. Då går man in på vår hemsida och så hittar man den där. Och bara för att lite grann summera här då, för att komma tillbaka till själva leverantörernas roll och ansvar i skolans digitalisering, så handlar det om att vi vill skapa kvalitet i det digitala ekosystemet. Vi vill samarbeta. För det var väl någon som sa det här innan också, vi behöver varandra. Jag brukar säga som att vi sitter i en sandlåda. Och det handlar inte om att jag ska ta din hink så tar du min spade, utan det handlar om att bygga tillsammans. Och ibland behöver man en hink och ibland behöver man en spade, ibland behöver man en kratta. Och så bygger vi ihop så. För man behöver förstå varandra, och vi sitter inne på väldigt mycket olika kompetens som behövs. Och ansvaret för leverantörerna är ju faktiskt att gå in i de här samarbetena. Att vi som bransch gör det och att vi är transparenta. Att vi tydliggör när saker och ting inte funkar. Man kanske ska tydliggöra om man får en kravställning, en upphandling i sin hand, så kanske man ska tala om för kunden att men det här kommer inte funka. För att man har en tydligare dialog. Och vi behöver som sagt också ha en ökad kundkännedom och leverantörskompetens. Och vi vill ha konkurrens. Vi behöver ha en fri och sund marknad. Vi tror inte på en nationell skolplattform, utan vi tror på många att välja mellan.